Hejsan svejsan. Välkommen till lite... Ja. Missile Wars på Minecraft. Ja. Lag. Eller? Röd. Jag vill bli grön. Come on, ge mig en... Ja, någonting. Ge mig någonting. Yes. Där. Jag hatar det här lagget. Jag måste lägga på den här. Vänta lite. Nej. Oh my god. På väg hit. Skjuta lite. Nej. Där kan man en stor explosion. Yay. Hoppas vi vinner det. Jag har gjort det två gånger redan. Lag. Jag är som bara stryk. Varför måste alla lägga X? Ja, visst, vänta. Om vi multiplicerar en... Åh, fasen. Jag skulle kunna ha gjort det där om till en makapär som flyger riktigt snabbt. Tror jag. Åtminstone flyger man inte snabbt. Yes, det är bara långt. Det här är lite en ny version. Det här är ju den nyare versionen av... Ja. Jag tror jag vet varför det laggar. För jag spelar ju min samtidigt. Men nu är den bättre. Kom igen, jag vill komma. Bra. Oh no. Nej, snälla. Tyvärr, men... skills. Man ska vara försiktig långt. Ja.
Jag som sa det gjorde jag. Som jag pratade lite men. Yeah, vi vinner. Vi vann. Yay. Det var bara min avsnitt. Men jag hoppas att ni har gillat det. Även fast jag inte pratade mycket. Ja, men då. Hejdå.